rakt på sak. Ja, vi har... Och hon får dig känna dig spak. Vi jobbar på min låt. Först av allt, vad heter du? Gustav Eriksson. Gustav Eriksson. Hur gammal är du? 17. Benne, du vill ju sjunga för oss. Vad har du valt att sjunga? Jag ska köra en egen låt. Har du börjat skriva låtar på ett halvår också? Ja, jag har skrivit några stycken. Några stycken till och hämta stolen där. Nu, det här låter ju otroligt. På ett halvår har du... Jag har inte skrivit en låt på ett halvår. Det låter jättekonstigt det här. Spännande. Jag tog dem ungefär... du skulle skriva kanske. Jag har skrivit... Jag började efter kanske en månad. Och sen så har jag skrivit ungefär en i månaden. Kan jag köra? Ja. You don't always have to play so cool. Be your own product and not somebody's tool. I know it's true, the world is pretty cruel. But you gotta quit, you're acting like a fool. I know you're young, but you gotta try to think bigger. Kids these days just never try to go figure. It's pretty sad that you only say what people like and what will fit. Why can't you just try to settle with who you are and loving it? Who are you trying to impress? Why can't you just realize that being yourself's the best? Nah, I gotta tell you, you're out in the blue. You care more about a cool story than being true. A political discussion is almost taboo. I think the world would collapse if everybody were like you. Why can't you for once just try to realize you don't have to win some status prize? Take control of yourself and try to verbalize what you feel and stop over-optimize. I know you're young, but you gotta try to think bigger. Kids these days just never try to go figure. It's pretty sad that you only say what people like and what will fit. Why can't you just try to settle with who you are and loving it? Who are you trying to impress? Why can't you just realize that being yourself's the best? Who are you trying to impress? Who are you trying to impress? Who are you trying to impress? Why can't you just realize that being yourself's the best? It's pretty sad that you only say what people like and what will fit. Det var inte dumt skrivet för att vara ganska nykläckt låtskrivare. Inte så jätteövertygande som sångare och artistämne just i det här skedet för mig. Jag menar, du gör det här efter ett halvår. Det är helt fantastiskt tycker jag. Tack. Och du ska fortsätta verkligen med ditt låtskriveri. Men du har som sagt, som han säger, inte hittat din egen identitet i sångrösten och inte hittat din identitet som helheten. Summa summarum. Ja. Jag tycker det var väldigt bra sagt. Ni sa det mycket bra. Tack så mycket. Det var kämpa de ligger kvar tyvärr här. Kämpa på. De kommer inte flytta faktiskt. Ja. Och du måste jobba med ditt engelska uttal. Det är inte bra. Jag vet. Tack. Tack.